Hej! Jag heter Sofia Götmar Blomstedt och är VD på PVC. I år är vi äntligen tillbaka till Almedalen igen. I den turbulenta och komplexa värld som vi lever i just nu är samhällsfrågorna viktigare än någonsin att diskutera. Jag ser verkligen fram emot att både få delta och bidra till samhällsdebatten. Jag hoppas att vi ses där!